Nej, men jag tycker det är tråkigt att köra. Det bara känns jävligt... Bara skitbil rakt fram. Nej, du... Kom oss! Kör, kör, kör! Nej, han sköt mig, teamkiller! Nej. Oh my god, hoppa upp! Nej! Alltså, det där var det värsta kaoset jag sett någonsin! Oh my god! Du, alltså Martin, kör aldrig bil någonsin igen! Nej, man kan inte skjuta från min sits. Jag är som ett hjälplös. Ja, nu kör den. Vad hände? Varför hoppar du ur och så? Hoppar du ur? Låt mig köra, jag har nyckeln. Nej, vänta. Är inte Martin i bilen? Nej! Han till och med han sköt mig. Jag blundar. Nej! Alltså jag hade tactical och allting. Martin! Ingen som vill åka med dig. Fuck, du är inte sluten. Nej, du är största särmatsföraren. Var kan jag få prata? Nej, fan. Vi är där. Där. Kör du över höger. Ja, förstår du vad han menar? Alltså, han kör bil i 50 timmar, Klaus. De brukar smälla biljärn som alla idag. Vi undrar. Vad fan försvann de? Där uppe. Nej. Nej, låt dem döda varandra. Jag sa ett simma och biss. Fri nu så du är safe. Nej, kolla på det här, kolla på honom. Bäst in slottet sin. Sandstranden, go. Ner vattnet, sim. Den... Och det är den vänster. Det är med den, skitnära! Go, fan. Alltså... Jag ska inte lyssna på Malle, alltså! Va? Hela tiden han sitter och fucking backseat driver alltså. Vad ska du göra annars? Vad ska jag göra annars? Vad skulle du göra annars? Jag vill springa upp till huset och bli safe. Jag blir överkörd! Jag lever! Hjälp mig! Och på skjulet någonstans. Men alltså, ni är så jävla dåliga alltså. Alltså ni är så sjukt jävla dåliga, vet ni? Alltså! Martin! Hur fasen dålig du är! Ett CT-spår. Skojan HS första skottet. Där. Om jag skjulte fanns döda, va? Okej. Kör då, Anna. Kör med alla mannen! Kan något carry eller ha en ability så är Martin värdelös. Tack för att du la och blockade in. Kolla Martin nu. Efterbliven han är. Käpp när jag ser han. Jag ser han, jag blir kajtad. Kolla där. Venom monster 1%. Där under dig. Ja, jag är väldigt kajtad. Idiot, jävel. Oh my god! Han sprang runt i ringen. Men vad fan ska du göra? Han kajtar mig odefinierat liksom. Jag kan aldrig komma ifatt en menomancer. Fattar du inte det? Det är därför det är en counter. Fy fan alltså. Jag kunde inte slåss i fighten för äckelnob Martin la sina wards på mig så jag var inlåst hela fighten i hans wards. Han kajtar mig odefinierat. Du är så jävla dålig Martin så jag blir ledsen. Oj. Shit. Ja, vad ska jag göra? Hjälp. Nej, vadå? Ja, det där var jag. Oh my god. Jag lyssnar på dig, jättebra går det. Blinkar i nog. Alltså det där var bland det värsta jag sett. Vadå blinkar? Han tog all min mana. Jag fick fucking använda den. Ja, men du har ju fan magic wand. Jag fick ju använda den till Superbowl. Ja, vad ska du annars ha? Men jag säger till att de kommer, men du fick inte ha. Jävla kassa alltså. Så jävla kassa alltså. Helt sjukt.
Men jag sa att alla kom för fan, de följde mig i skogen. Idiot alltså. Helt sjukt. Malle svinar. Jag är level 25 nu. Nej, det är konstigt, du gör det här. Jag har slagit så många gånger och du och Matti står i er egen värld och bara oj, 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 oj. Jag skott! Idiot. Why are you don't rush, idiot? Why are you staying final, idiot? You fucking noob. Why don't rush B, idiot? Let's kick Russia. Okay, let's kick American green. American. Upper meat one. Upper meat. Jag får snipa han med. Ja, ja. Ja, en bomb ligger där inne. In? Men CP:t här lockar mig, jag blir så jävla... Gör du jävla krav av det? Blocker. Och så en TK. Så jävla dålig, ställer sig och blockar i smoken och inte vill gå in. Vem gjorde det med alla? Det är den sämsta med alla. Jag orkar inte spela med Klar, sån här jävla feg råtta. Jävla kast med alla. Men jag flash. Men det här är ju fan bättre din jävla äckelfitta! Valla vad dör, valla vad dör. He's mad, he's mad. Det är sikt med världledes alltså. Ja men kolla på han! Lägger jag flash Johan direkt nu. Ja men jag är inte det när jag går fram och fika med AV ditt där. Men vad sa jag precis? För att de ser dig först, det ser vi barn. Malle, han blir inte flashad liksom och blir ändå arg. Nej, för jag kunde inte... Och blir han arg för han går ut och dör. Ja men konstigt, jag kunde vara fram och döda, ta dem redan. Nej, de är före fram för dig. Nej. Lyssna på Malle, han vet. Jag lägger flash igen som vet. Nej, jag inte det. Pang, flash! Håll en långa, han är ju för fan klart. Båda pikar på topp av det. Problemet, mannen! Han står korta! Och det är båda står så jävla dumburken bara kom och korta också. Three of all on. Yeah, but don't push long! We don't push long, you goddamn idiot! What the fuck are you doing then? Stay on sight, you motherfucking idiot! En här till vänster. Oh no! Kör det bara en kvar ju! Ring, han är på väg. Ja, du hörde ju. En låga. En höga med. Men vem ska komma där då? Alltså, ni håller som fitter! Fan, vad är du flashad? Klar, vi tappade bomben lite från efter dig. Själv. Okej. Oj, oj, oj! Vad är det där? Inte ni i damage. Sjukt bra. Han som börjar skjuta mig. Han börjar skjuta mig. Lägg av. Ut och jävla då. Ska lämna. Hej då. Han börjar skjuta mig. Alltså, vi sitter på Skype och hör allt som händer. Skjut mig då, skjut mig då. Nej, han börjar skjuta mig. Du ska hämnas. Nej, men han dödar mig. Då dödar han öga för öga, tand för tand. Nej, inte dödar han. Nej, men jag ska döda honom direkt i spår. Då blir man bannad. Öga för öga, tand för tand. Ja, det var ett uttrycket.
inte vill dö först och se ett test. Alltså, lägg ner den då. Jag ska bara hyla. Det är uppe på berget, kör, kör, kör! Alla är ljud från bort. Stena, stena, stena. Och göm dig stena. Hila, hila. Ja, nu kör man. Stäng dörren. Oh shit! Åh jävlar mitt hjärta. Ah, tillbaka där, bakom där, bakom där, bakom där! Jag kommer dö! Det där skriket alltså. Jag tror vi börjar närma oss här droppen. Bomber! Oh! 20 HP har jag, så du bomber rakt i mitt huvud. Long. Ja, har du. Jag kan ju gå till den. Deffa någon, så ska jag hålla honom. Deffa någon, deffa. Oh my god! Jävlar, det är första gången jag sett det hända. Oh my god! Första gången jag sett det. Aldrig sett det. Små, 3 HM mitt. 2 små. Kom kör vårt mot mycket. Jag är blind. Backa, backa. Bra Malle. Jag med, jag fick en. De går långa, långa mot B. Mot B? De går långa alltså. Va? Långa mot B? Nej, mot B. Fan, du är handikappad. Fattar du inte vad mot långa B är? Så jävla väcken. De går långa mot B. Klart. Och så ja, skiter en av det. Mot B! Mot B! Mot B! Ja, men jag tror det är mer långa mot A. Mer mot B. Mot B! Ja, okej. Okay. Malle, jag hade fel första gången i mitt liv. Jag kan erkänna det. Något som du aldrig kan göra när du gör. 54 har han. Men alltså, inte det träff, snäll! Alltså! Alltså, vi tog ju rejält av oss. Ja, men var inte det... Va? En... Boostad! Boost. Vad har ju snackat av oss? Ja, men krulla!